Välkomna till fjärde exemplet. Tidigare så har vi ju använt DataGrid för att automatiskt se till att hitta vilka kolumner vi vill ha och populera de här kolumnerna automatiskt, så att säga. Jag tänkte vi skulle ta i det här exemplet och göra det på vår egen hand, så att säga. Så i det här exemplet så ska vi då ta och använda oss av DataGrid som i det förra exemplet, men nu ska vi själva bestämma vad vi vill använda oss av för kolumner istället. För att fixa det här börjar vi med att starta igång Visual Studio, skapa ett nytt projekt, och det här nya projektet kan vi kalla för exempel 4, va? Custom Data Grid. Så där, i vanlig ordning så vill vi använda oss av Data Grid, så under toolboxen hittar vi vår Data Grid och drar in och släpper och får därefter den här Windows Controls Data Namespacet med i leken också. Och den behöver vi ju. I den här så tänkte jag att vi lägger allt vad datan heter i en separat klass. Så det vi gör är att i vår Solution Explorer så går vi in på den projektet som vi nu skapar oss. Vi kallar den för Custom Data Grid. Vi högerklickar på den där och säger New Item. Och den nya sortens item som vi vill lägga till här ska vara en klass. Och den här klassen ger vi namnet Starting Hand. Och trycker på Add. På det sättet så har vi då fått en klass som vi kallar för Starting Hands tillagt till vårt projekt. Och det är i den här klassen som vi nu ska lägga till massa data. Vi kan väl börja med att säga att vi vill använda oss av den här komponentmodellen som vi nästan glömde av förut. Collection menar jag såklart. System.collections.objectmodel. Den vill vi ha med i det hela. Under Starting Hands så ska vi nu skriva en massa saker, men det råkar ligga i min paste-buffert. Så har vi skrivit allt det där. Det är ganska mycket som vi ska skriva här, ganska mycket data som vi ska få in. Så istället för att ni sitter och tittar på mig när jag skriver det, så har jag redan gjort det istället. Så det vi har klistrat in här då är Starting Hands, det är poker det handlar om nu alltså. Vi har för en massa spelare har vi då skapat oss lite olika strängar som har med en spelare att göra. Vi har en nickname, vi har en liten notespunkt om varje spelare. Vi har två stycken kort som man kan öppna med. Och i vanlig ordning så har vi gjort en funktion som vi kallar för getHands. Det är den funktionen som ser till att fylla med data. Och i den här getHands har vi då skapat oss en drös spelare. Vi har Big Slick, vi har Pocket Rockets, Blackjack, Cowboys och Doyle Brunson. Det är de människorna som vi har skapat för oss. Och på det sättet då så slipper ni att sitta och titta när jag skriver in den här datan. Ni kan, om ni undrar över precis hur det ser ut, så kan ni titta på källkoden. Den ligger ju på diskosidan alldeles bredvid, så att säga. Det var den klassen som vi ville ha, och den klassen har vi då skapat alldeles utanför vår vanliga mainpage XAML-fil, så att säga. På tal om mainpage XAML så är det nu den filen som vi ska in i. Vi la till vårt data grid. Det ser vi här uppe på grund av att System Windows Control Data är med i spelet. Och vi har dragit in vår data grid. Den ligger här.
Och nu ska vi då greja lite grann med vårt data grid här. Vi kan väl ge den lite marginal. 15 pixlar borde funka. Och det som vi ska göra är att sätta att auto-generate columns ska vara false. Som standard så vill ju ett data grid generera alla dessa kolumner åt oss beroende på vad indatan är. Men i det här fallet så ska vi då stänga av autogenereringen och istället göra det själva istället. Vi tar och lägger till lite kolumner. Vi säger data colon data grid punkt columns. In i den här kolumnen så vill vi nu skapa oss ytor för att placera våran data i, och för att göra det så använder vi oss av en så kallad data grid template kolumn. Och i den här data grid template kolumnen så tänker jag oss att vi tar och lägger till så kallade cell templates. Och de här cell-templatesen ska då innehålla saker och ting som vi behöver då. Men för att börja någonstans så säger vi att vi först och främst... Där har vi den. Först och främst skapar vi oss den här data grid template kolumnen. Vi säger data grid template column och så ger vi på denna en header och säger att headern är hand. I denna så skapar vi en cell template. Data grid template column punkt cell template. Och i denna cell template så skapar vi oss en data template. Den här data templaten ska innehålla en grid. Stort G på grid. Och i denna grid så ska vi då skapa oss lite kolumner i vanlig ordning. Vi säger grid.columnDefinitions. Och då skapar vi oss två stycken kolumner. På det där sättet. Efter dessa kolumner så vill vi nu ha en liten border runt det där. Så vi skapar oss en border med lite marginal runt omkring och vill att den ska ha lite avrundade hörn, så vi säger corner radius. Vi kan använda svart för det där och lägger till en border thickness också på den där som är en pixel stor. Nu har vi då skapat oss vår border och sen ska vi då skapa lite saker som vi ska lägga våran data i. Jag tänker alltså att vi vill skapa oss en liten rektangulär bild över varje kort som man kan få upp, varje spelkort som man kan få upp. Fill är lika med aqua till exempel. Och så placerar vi den här i kolumn nummer 0. Där, efter det så gör vi en ny border. Alla de här sakerna behöver vi inte göra om vi nu bara hade använt automatiska maner för att få det här genererat åt oss, så att säga. Ha en brush som är black i vanlig ordning. Och vi vill ha en border thickness på det där. Och den här ska då inte ligga i den första kolumnen, så därför får vi då berätta att den ska vara i kolumn nummer 1 istället. Nästa sak är en rektangel.
kan jag nästan kopiera den här rektangeln och ändra det som behövs istället för att skriva den igen. Rektangeln ska vara i kolumn nummer 1 istället. Så där, det var de här två stycken bilderna så att säga för att få in spelkorten i det hela. Efter det så ska vi då skapa oss våra textblock. Dessa textblock ska ha en text och den här texten använder vi då i vanlig ordning en data binding för att skapa. Databindingen i det här fallet ska gå till spelkorten och om vi tittar i vår starting hands så ser vi att vi har kallat spelkorten card 1 och card 2. Det är det som vi ska använda oss av i den här databindningen. Så vi skapar oss en binding som går till den data som vi kallar för card 1. Och så kan vi väl ta och horisontera det där. Horisontalt och vertikalt säger vi alignment på det där. Och sen så ska det då existera i kolumn nummer 0 i alla fall. Den första databindningen. Sen har vi ett kort till. Och den ska finnas i kolumn nummer 1. Och den ska bindas till card 2 istället för card nummer 1. Så där, då har vi då gjort det vi behöver för tillfället i den här XAML-filen och vi går vidare lite grann. Om vi tittar tillbaka på Starting Hands så har vi ju card 1 och card 2 men för varje spelare så har vi dessutom notes och nickname. Vi vill ju naturligtvis att inte bara korten ska synas utan det ska även synas på den här main XAML sidan vem det är som har dessa korterna. Och för att lösa det så behöver vi helt enkelt skapa oss en data binding i våran XAML-fil. Vi tar och säger data och så lägger vi till en data grid text column med en header som lyder till exempel nickname. Och så ska vi ha en databindning på det där. Binding i det här fallet ska då gå till nickname i den här. Så vi säger binding är lika med och så ger vi binding till nickname. Det är viktigt att inte stava fel här för då tror man att något jätteannat är fel. Sådär. Nu har vi då gjort en databinding till nickname. Vi kopierar det rakt av och ändrar till notes också så vi får med så vi får med även den delen för varje kort. Så, nästan klara. Vi har gjort en XAML-fil manuellt den här gången och XAML-filen innehåller data bindings till card 1, card 2, nickname och notes. Det som återstår är att knyta ihop det här. Å ena sidan har vi ju vår XAML-fil som är vår target och vi har vår starting hands som är vår source med alla dess spelare. Nästa steg blir att koppla ihop de här på samma sätt som vi har gjort tidigare. I vår CS-fil, mainpage XAML CS, så tar vi i vanlig ordning och lägger till funktionaliteten this.loaded och så lägger vi till en eventhanterare helt enkelt genom att trycka på tab ett par gånger. I det här fallet så ska vi då hämta in data. Vi säger this.loaded. Oh, nu behöver vi ett namn förresten på vårt grid. Det har vi inte gett vårt grid ännu. Vi går tillbaka till mainpage XAML-sidan. Och upp i vårt... Där har vi vårt data grid. Den behöver ju ha ett namn också så att vi kan referera till den. GRD data kallar vi den. Nu kan vi däremot hoppa till vår CS-fil.
och säga this.grddata. Nu fanns den där. Och det vi ska då hämta in är all data som finns. Och det gör vi i vanlig ordning med hjälp av items source, det vill säga källan till allt det här. Finns i klassen som heter starting hands. Och funktionen som kommer att ge oss allt det här kallar vi för get hands. Så, nu har vi då gjort allt som vi behöver för att få det där att flyga. Så det är dags att provköra det hela. Så, här har vi vår hand igen. Vi har våra snygga fotografiskt korrekta bilder på de olika korten vi har. Vi har fått in nickname och vi har fått in notes och vi har gjort databindningen i det här fallet mellan en klass som ligger fristående ifrån resten av Silverlight-dokumentet. Det var det som var speciellt med just den här exemplet, att vi separerar klassen innehållande källan, det vill säga innehållande source, från klassen som innehåller target. Och det avslutar den här fjärdedelen, så testa det här och sen så ses vi i nästa del.